Hallå, hallå gott folk! Välkomna till en ny video. Idag har vi med oss Benjamin från Gotland Smash. Från, ja, Gotland. Från Gotland, exakt, exakt. Ja. Några av er kanske sett han sen tidigare och känner igen han. Med en liten kort introduktion. Berätta, vem är du? Jag är Benjamin Ljungberg. Grundade mitt företag för, ja, men ganska exakt 2 år sedan. Det var ju började SM och hela den biten där. Och sen drog jag igång en food truck. Och sen har det ju varit en raketframgång. Sen dess. Vi kommer inte testa mig idag. Vi kommer att testa topp 10 börjarna i hela Sverige idag. Det kommer då bli topp 11. Vi kommer inte testa mig idag för jag ligger på en andra plats i Sverige enligt Burger Dudes topp 10 lista. Exakt. Det är Burger Dudes lista vi kommer gå igenom idag. De vet vad de gör och vad de kan. De kan sin grej. Alltså, de har ju recenserat över 600 olika restauranger och erfarenheten de har, det är, jag skulle nog våga säga att det är ingen annan som har så bred erfarenhet. Nej, exakt. När det kommer till just hamburgare i alla fall. Så vi kommer gå igenom deras topp 10 lista, men som sagt, vi kommer skippa Gotland Smash som är på en andra plats. Så vi kommer köra 1:an, 3:an, 4:an, 5:an, 6:an, 7:an, 8:an, 9:an, 10:an och 11:an. Exakt. För att det blir ju en liksom komplett topp 10 lista där. Precis. Och det är det vi ska göra i den här videon. Det kommer bli en jäkla massa hamburgare. Ja. Jag har inte ens testat många av de här ställena. Nej, ja, inte jag heller. Jag bor ju på Gotland. Vi är ju helt avindustrialiserade från omvärlden sådär. Ja. Det blir det. Det ska bli jäkligt intressant faktiskt. Det ryktas ju om att Sverige är extremt bra när det kommer till just burgare. Vi kommer ju inte få se någon dålig burgare i det avsnittet. Exakt. Allt kommer ju vara otroligt bra. Nu kommer vi nörda in oss väldigt mycket på detaljnivå här på, ja, men textur, smakbalans, utseende, Maillard-effekten och hela biten. Exakt, Maillard-effekten är viktig, exakt, exakt. Och jag kommer då vara helt opartisk i och med att jag har då ett eget företag. Så att det är, jag ska ge min brutal honest opinion på början man får i handen. Men vet du vad, det känns bra med dig. Mm. För att jag är liksom en lallare inom det här. Jag älskar att äta hamburgare, jag älskar att käka mat. Ja. Men jag är, när det kommer till såna här detaljer, jag har lite koll. Det är finliret liksom, finliret. Smakbilderna, smaklökarna är tränade på du har käkat så liksom. Jävla mycket hamburgare. Ja. Du kan det här, du vet vad som är dåligt, du vet vad som är bra. Det känns fett nice att ha med dig. Ja. Så ni ska kolla på videon, ni får jättegärna likea det här. Subscriba på kanalen om ni är nya, självklart. Vad är målet i år? Och det är att nå 500 000 subs. Vi får se om det går, om ni är subbar kanske. Och sen kan ni kommentera ifall vi två borde göra något liknande, fast kanske pizzor, för jag sätter Burger Dudes Berry Review och lite pizzor nu också. Eller ja, andra just maträtter, just det. Jag vet inte. Men någon typ av fortsättning kanske vi kan göra. Mm. Så med det sagt så drar vi väl till plats nummer 10. Till nummer att börja 11. Med. Ja, nummer 11 blir det. Ja, Stigbergets fot är första i alla fall. Exakt, ja. Och så rör vi oss neråt eller uppåt. Uppåt, nu. Exakt. Uppåt, vi jobbar oss mot första platsen i alla fall, kommer vi göra. Så blir det. Mm. Kör vi. Ska vi köra? Ska vi let's, go, let's, go, let's, go, let's fucking go, let's kör fucking vi. Go, nu kör vi. Vi har kommit fram till det första stället här, Stigbergets fot på Södermalm i Stockholm. Berätta lite om det här stället, för jag tycker det är helt sjukt vad som har hänt med placeringen här. De la sig på en tredje plats 2023, när topplistan släpptes 2023 avböjde ut. I år, 2024, ligger de på en 11:e plats. Och hur kan det komma sig? Det undrar jag också. Vad jag har sett från Instagram och bilder och så vidare så kör de ganska tjocka puckar här. Mm. Vet inte ens om de smashar dem. Jag vet faktiskt inte riktigt, jag vet inte jättemycket om det här stället. De har öppet från 16. Till nolle. De kör mycket på det här spåret med typ öl och sånt också. Ja. Ett brett utbud av hantverksöl och sånt. De gör sin egen cola har jag också för mig. Så vi får se lite. Nu går vi in. Ja, nu går vi in. Finns inte så mycket burgare att välja mellan här. Utan vi har cheeseburgare, GBG Street Burger. En veganrackare. Och en veganrackare. Veganen går ju bort helt direkt. Så en cheeseburgare och en GBG Street. Då har vi Mojo Rojo, Mojo, Pickles, Mojo Rojo blir känd. Ja, Mojo Rojo då. Mojo Rojo alltså. Alltså Mojo Rojo. Det är rätt kul. Pickles, cheddar, red onion. Ja, väldigt basic. GBG Street är lite typ som en klassisk cheeseburgare. Ja, med tomat också på. Ja, okej. Bra. Här kör vi på. Sitter vi här på Stigbergs fot och vi har fått in våra hamburgare. Ja. Du sitter med GBG tror jag. Eller? Nej? Jo, du har tomat på GBG. Ja, det är det. Och jag sitter här med en klassisk cheese eller vad det var. Vad var det vi märkte direkt när de kom in då? Det står ju då barrels, burgers and beers på fickan. På fickan här. De ligger på plats nummer 7. Jaha, det är ett annat hamburgarställe. Ja, det är... Det är märkligt. Det är hamburgaren vi bedömer och inte pappret. Det kör vi. Jag måste bara visa här. En sommarkäkare. Ser du hur mycket sallad det är på den här? Det är... Alltså... Det var jävligt gott, men inte mycket crust alltså. Nej. Alltså det är ingen stekbit då. Nej. Nej. Lite tjockare köttbruk var det. Jättemjuk bara. Min var alltså otroligt mjuk. Ja. Jättegod, alltså verkligen jättegod, men... Jag var ju tvungen att byta igenom tjocklager med sallad.
tomat och kött. Och jag prövar den här. Det är mycket kaninmat på den här kan jag säga. Jag är ingen kanin, men vi äter den ändå. Satan vad kanin. Den här har varit riktigt bra med lite mindre sallad och minus tomaten. Jag tycker den här är riktigt bra smak annars. Mm. Jag gillar den här dressingen som ligger här. Det är lite tjockare köttfrukt, den är lite rosa i mitten också. Inte jättemycket fett kanske. Stekytan är inte riktigt där. Nej. Så som jag vill ha den i alla fall, det är min preferens. Men överlag tycker jag att den var en god burgare, verkligen. Alltså, om vi går efter kriterierna som vi kollar efter, så tyvärr tycker jag inte vi är hemma där. Stigberget. Summan av summering. Det var god att börja absolut. Det är första stoppet. Vi får se lite grann hur det blir. Det var gott tycker jag. Det var hängmörat kött hörde hängmörat vi efteråt kött. Där. Du ja. Hade rätt. Sen fick jag höra att de collabar lite med Barrels. Var därför det var pappret där. Precis. Det var sånt, samma företag men olika hamburgerrecept. Ja. Vi rör oss vidare. Vi rör oss vidare. Vi är i Hammarby Sjöstad utanför Rocking Grill. Ett ställe som du inte har testat. Faktiskt inte. Alltså de här har jag faktiskt testat för många, många år sedan från början. Det här stället öppnade för lite över ett år sedan. De har ju en i norra Djurgårdsstaden också där jag käkar lite. Jag tycker det är jävligt schysst käk här. Och sen tycker jag deras inredning där inne är väldigt cool. Ni kommer se där inne lite 80-tal stuk. Eller 70-tal, jag vet inte riktigt. Ni förstår. Någonstans där för länge sedan. Good old times. Vi kommer beställa via skärmen här. Vi frågar precis personalen vilka två hamburgare som är mest sålda. Mohican, den tar vi. Och det var tydligen den och triple cheese. Triple cheese, okej. Så vi börjar med den här. Det är de två mest populära burgarna. Kött. Och sen kör vi 100 gram kommer inte gå, så vi kör 200 gram. Ja, gott folk. Här sitter vi med burgarna. Ser väldigt vackra ut måste jag säga. De här är ju kända. Rockin' Grill är ju kända på sin. Men alltså den här supersmashade. Ytan. Det är väldigt, det är två tunna puckar som ligger här på. Så bara. Skål. Okej. Vad jäklar. Textur på stekytan. Bra kryddat. Bra kryddat. Otroligt bra kryddat. Vi får marinera in en halv sekund i hjärnan bara. Okej, det här är bra. Triple cheese. Mer smak i den tycker jag. Ja, mycket mer smak än här. Det var inte alls spicy. Nej, det var ju minimalt. Men jag tyckte typ att salladsbladet var nice på den där. Det var den. Tyckte jag. Men, ja. Jag hade jättegärna sett den i, alltså uppskivad. Ja, strimlor. Ja, absolut. Kan tycka att den där var lite mjuk. Den hade inget bite. Den var inte liksom något super. Det såg ju väldigt crustigt ut, men det var inte jätte crustigt när man väl tuggade. Nej, ni ser ju liksom att den glänser. Alltså, den var jävligt bra, men alltså, och den ser ju fan helt glazad ut. För att de har sprayat med en olja på med en så här sprayflaska, förstår du? Det är finhackad lök också, jag gillar det. De här tärningarna jag pratar om. Du har någonting för de där tärningarna? Ja, jag gillar tärningar. Ja. Det är trevligt. Oj, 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 oj! Plats nummer 10! Plats nummer 10! Jajamensan, andra stället du prövar på den här listan. Ja, det jag inte fattar, det, när jag var här för 1,5 år sedan, då var det helt tomt här. Nu är det här, det är helt tomt. Vet inte om det beror på tiden, vädret, dagen, jag vet inte. Men jag tycker de har en jävligt schysst lokal och det är liksom jävligt bra käk. Och jag menar, jag har hört att folk tycker det är jävligt nice också. Så det är lite frågetecken där. Men början, vad tyckte vi? Början var bra i helhet. De förtjänar absolut sin 10:e plats. Ja. De har fördöjdos lista. Men jag tyckte det var riktigt bra sammanfattningsvis. Bra smakbild, bra stekyta. Inget sådär egentligen downside och anmärka på. Ja, right. Men ska vi dra vidare till den stället då? Ja, men det gör vi. Vi har ju några bete av nu. All right Samuel, nu är vi på väg ut och vädda. Det här är typ en och en halv timmes bilfärd ut. Ja men det är det, det är det. Vad tror du om vädda då? Det ska bli jäkligt intressant. Vi har lite tid nu att snacka i bilen här. Det har vi. Det är ju en bra bit ut faktiskt. Jag tänkte att jag skulle köpa en ny bil. Alltså jag står mellan typ en BMW M8. Eller en Ford GT Turismo 1967 eller något sånt där. Det är riktigt, riktigt osäker. Jag vill på att testa nya burgare och en ny meny och sådär faktiskt. Ja, så vi har kört en ny burgare nu som heter typ Garlic Maniac. Och den är så jävla bra. Det är så mycket bacon på den och den är riktigt, riktigt bra alltså faktiskt. Sen ska vi också köra en annan burgare som är. Och vi har komponerat ihop den med en riktigt fin sälta där. Och sötman kommer in underbart.
vi tror att det kommer bli riktigt bra faktiskt. Och det hade varit nice om sommaren gick bra också, så hade man kunnat köpa en riktigt nice bil faktiskt. Kapitel 37. Från ytlighet till innerlighet. Ibland när människor hör min historia så säger de ungefär: tänk vad mycket du måste ha lärt dig. Det har jag kanske, men det känns inte som att jag bär med mig en stor säck med tidlös visdom. Nästan tvärtom. Eller vad ser du, Samuel? Samuel? Hej! Kingen! Mindre av mig och mer plats för lite. Vadå? Lyssnar du inte eller? Jag håller på att lyssna på en ljudbok här faktiskt. Men jag har ju suttit och pratat här aslänge, eller vad är det för ljudbok? Bookbeat, som har ljudböcker. Ja, nej, men jag tänker att vi har en lång resa, vi ska ut till Väddö, det är... Kingen, du har inte lyssnat på vad jag har sagt. Nej, jo, men jag, det kan vi ta sen också. Jag tycker boken är väldigt intressant, den heter Jag kan ha fel. Ja, jag tycker den är schysst alltså. Men BookBeat, berätta lite mer om det, vad är det för någonting då? Jag har faktiskt samarbetat med BookBeat i den här videon. Right. Det är en app med över 900 000 ljudböcker och e-böcker. Det finns garanterat någonting för alla, det kan jag garantera. Kanske någonting som du gillar? Ja, vi har ju faktiskt över en timme kvar ute i Väddö nu, så att varför kan du inte dra på den på högtalaren för? Fan, jag vill också lyssna. Ska jag göra det? Ja, 100%. Du vill också lyssna eller? Ja, jag vill också lyssna kring det. Ja, jag fixar det. Jag har suttit där och snackat med en vägg nu i en halvtimme. Ja, fan. Ja, men jag löser det. Ja, jag reser med mindre bagage än någonsin genom livet. Mindre av mig och mer plats för livet. Jag har gjort mig klokare, fast mer som Nalle Puh. En som uggla. Vilken harmonisk stund vi har här ute i Väddö. Man behöver ju ladda upp mindsetet här inför att börja testet. Ja, just det. Som ni precis hörde så har jag ett samarbete med BookBeat. Och de har som sagt över 900 000 ljudböcker och e-böcker. Så jag kan garantera att det finns någonting för alla. Och jag har tillsammans med BookBeat ett erbjudande hos dem just nu. Så ni kan testa på BookBeat helt gratis de första 60 dagarna till som är nya användare med koden SAMPE. Så gå in på BookBeat, ladda ner appen och ange koden SAMPE så får ni testa på det helt gratis i 60 dagar. Just nu lyssnar jag på Jag kan ha fel, men det finns två andra böcker som jag finner lite intresse av som jag kommer att lyssna på efter det här, och det är Snabba Cash och Tills alla dör. Snabba Cash jag hör ska vara riktigt bra faktiskt. Efter de här prova på 60 dagar gratisversionen hos BookBeat så kostar det 99 kronor i månaden, men man binder sig inte till någonting, man kan avsluta sin prenumeration hos dem när man vill. Så om det är intressant för dig och vill lyssna på en ljudbok, länk finns i beskrivningen. Annars är appen BookBeat och glöm inte att använda koden SAMPE för 60 dagar gratis prova på. Nu ska vi lyssna vidare här. Så ofta jag kan släpper jag mitt motstånd mot att känna det jobbiga. Ja, vart är vi någonstans, Samuel? Vi är ute på Väddö gårdsmejeri strax utanför Norrtälje. Så det är en bit från Stockholm. Och här finns ju väldigt mycket minnen som växt till liv när man är här på den här platsen. Alltså jag märkte direkt när vi körde in med bilen här, fick man ju se liksom hela den här grusplanen. Och det var ju för typ 1,5 år sedan som du hade din burgarfinal. Exakt. Ja. För som inte hänger med så har jag gjort en serie på kanalen med typ 15, 16, 17 episoder. Där jag åker hem till följare, tittare som får, till olika län som får göra sin bästa på hamburgare. Så jag har valt ut en vinnare i varje län och sen har jag samlat allihopa i en final. Och det var här vi körde finalen. Det kan komma in lite snabba klipp som det här också. Mina damer och mina herrar, hjärtligt välkomna till hamburgerfinalen. Det har äntligen blivit dags. Jag har samlat 12 personer från 12 olika län från hela Sverige för att ta fram en vinnare här ute idag på Väddögårdsmejeri. Mycket minnen som växt till liv. Och då var det ju sommar, eller sen sommar då, och nu är det ju tidig vår. Så det är lite skillnad på vädret. Men och egentligen så har inte de öppnat upp sin, vad ska man säga, restaurangen. Den öppnar någon gång i maj. Och vi filmar här tidigt april nu. De har varit riktigt jäkla schyssta. Så kört lite specialöppningar bara för oss. Så riktigt king att de kunde lösa det. Ja, det är jäkligt schysst. Ja, men det var ju när början finalen var här så... Det var ju, var det inte 12 som jag tävlade? Jag tror det var fler. Kanske 13. Nej, det var något wildcard där också. 12-13. Ja, 12-13 i alla fall. Ja. Då var det ju liksom varje vinnare från varje episod. Och jag vann ju hela tävlingen. Ja, du vann, han vann faktiskt. Det gjorde han. Så nu står vi ett halvår senare. Och jag bara säger, det var inte jag som utsedde han till vinnaren. Nej. Vi hade en jury som var, slags domare som var helt utomstående. Ja, helt opartiska, professionella, lite restaurangägare och lite folk som dedikerar livet till exakt. Så där, jag tycker ni borde kolla på den här videon efter den här om ni inte har gjort det. För jag tycker det är en av mina favoritvideos på kanalen. Det var sjukt bra uppstyrt alltså, verkligen. Jag tror jag kollat på den videon säkert 5-6 gånger. Ja, det är så. Ja, den är riktigt bra alltså. Jäkligt kul.
är alltid hungriga. Vad har vi där? Var kommer den här ifrån? Är det eran hage? Ja. Det där var en kossa som gick och andades ett tag sedan. Från hage till mage. Från hage till mage. Ja, ja, men det är illa. 100 gram. Ja. Och ni får dubbelbörja idag. Jag tycker det gör sig bäst. Enligt din rekommendation. Ja. Ja. Vad jobbar vi för temperatur på bordet här då? På 50 kör jag. Och jag har ett rätt bra bord så att den håller. Men, och du kör ingen olja eller talg eller någonting eller? Ingenting. Har talg i köttet. Hur mycket procent fett är det i köttvarningen? Det är hemligt. Ja, det är hemligt. Ja, det är misstänkt att det skulle vara. Det är helt rätt. Man ska ha såna hemligheter alltså. Det här är jätteintressant. Det är inte många som gör det. Och jag kan tänka mig att många som kollar undrar. Varför kör man yellow mustard senap på hamburgarna när man steker? Ja, jag gillar inte en senap. Men... Du gillar inte det? Jag älskar senapstek. Jag tycker det är jävla bra smak. Ja. För alltså senapen, det smakar ju inte senap. Nej. Utan den steks ju in i köttet. Ja, du snålar inte med salt och peppar. Nej, det är det värsta jag vet. En välkryddad burgare, det är en bra burgare brukar jag säga. Alltså det här är ju vackert. Men just när man ser det här på kanten, alltså det är, man blir så jäkla glad alltså. Du kör bara på känsla här nu. Du vet när du ska flippa dem. Ja. Bra skrap där också. Oj, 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 oj! Okej, okej! Okay. Vet du vad det kallas när det bildas en sån här stekyta? Du vet vad jag menar. Vadå, alltså... Vilken effekt är det som jobbar? Maillard-effekten. Maillard-effekten, exakt. Ja. Och den hörde man mycket när man stod i trucken på... I Nybro Hamn. På din provanställning, ja. Ja, just det, just det. Vi får ta en genomgång på förhållningsreglerna där. Han glömde ju den där Maillard-effekten. Ja, just det. Ja. Och du glömde tillstånd. Ja, du behöver en uppdatering. Nu rostas de där lackarna. Oui. Kör du 60 gram eller 75-are? Det får bli en överraskning. Det får bli en överraskning. Surprise, surprise där alltså. Skulle du säga att det är du som har börjat kungen på Väddergårdsmeri? Ja, det skulle jag nog säga. Nu ska jag ha en. Får man fråga vad det är för gurka? Ja. Ja, vad är det för gurka? Grandmas. Oh, okej. Det är den eller kråket, det är de två som är konkurrenter alltså. Ja. Ja just det är den här hacka. Det är ett kännetecken på era burgare. Ja. Den här hackade silverlöken. Vi kör ju mandolinan. Satan i gatan. Är det där kingbonden eller vad heter den? Nej, storbonden. Gårdens ostburgare. Där är ju våran vanliga ostburgare. Jag har ingen ketchup sen haft där. Ja, ni har inte det? Alltså aldrig? Nej, aldrig. Det är chiliburgare det. Ja, jag gillar att du lägger mestadels av toppingsen i locket, för det ser så jäkla snyggt ut. Det gillar jag alltså. En chiliburgare. Vad har vi här då? Alltså, wow! Den där ser brutal ut. Alltså det, man ser den här krispet som ligger, den smälta osterinnen är fint över. Alla... tillbehör och sånt ligger liksom i locket så att det är vackert alltså. Otroligt. Bra med sås. Ja, och bra med silverlök. Mm. Satan vad lök. Jag älskar ju det. 3, 2, 1, skepp oj. Jävlar. Okej. Oh my. Den här var brutal. Wow. Bra textur, från liksom stekytan, dillgurkan, krispig, löken, svinnice med finhackad sivlök. Nu vill jag testa det. Kan vi byta? Kör hårt alltså. Ja, vi byter. Var vi starka det? Nej. Det här var jävligt trevligt. Men otroligt mycket mer simpel. Jag tyckte den här var bättre. Och den här var fan bättre alltså. Ja. Köttet, grymt. Det är till och med lite rosa här, vilket jag älskar. Mm. Nej, det kan inte vara helt genomstekt, då blir det topp nästan, vad ska man säga? Ja, det måste ju vara något typ av juicy kvar i köttet. Nej, det här var helt sinnessjukt bra. Mm. Att vi inte har testat, har du testat det här tidigare? Nej, första gången. Att jag inte har testat det tidigare, du bor på Gotland. Ja, jag har fan en ursäkt. Ja, du har en ursäkt. Men du har ingen ursäkt. Jag har ingen ursäkt. Att jag inte har varit här tidigare, det är
Nej, det är otroligt alltså. Vi har ju sagt nu att vi ska inte äta upp alla hamburgare. Vi har ju inte börjat testa. Nej, men jag, det kommer vara svårt alltså. Men jag, därför lämnade jag den sådär. Ja. Jag vill jättegärna äta upp den, men det ska få plats med mer i kaggen. Det får du ju säkert också, men man är ju på en liten diet egentligen. Det behöver vi inte snacka om idag, men... Ja, den ligger lite olagligt där. Folken skriver nu när jag har lagt upp på alla burgare. Hoppar inte du på def? Jo, men det är jag, men jag har en cheat day. Men imorgon också. Det är okej. Svårt att sluta äta. Alltså riktigt svårt. Ja, äta upp den om du vill. Ja, det är en flyger ner. Eller vill du ha den? Nej. Eller jo, men du får den av mig. Säger vi. Tack till Vädergårdsmejeri. Skepp oj. Oj. Nu är man mätt och belåten. Sätta sig här, typ en sommardag eller vår eller höst. Whatever. Och längs vattnet här, de har ju lite glass de säljer här i glasskioskerna också. Det är jävligt mysigt, trevligt område och vi är då på Värdegårdsmejeri och vi har tagit oss till deras andra ställe, deras gård här. De har flera olika gårdar som jag förstår det som. Men här har vi osttillverkningen, den här kända osten. Här inne i öken. Oj. Kalorier. Vi är på Söder, vi är utanför Barrels and Burgers and Beers, tror jag det heter. Ja, exakt. Apex dessutom, de har tre restauranger. Mm. Där är den på Söder. Jag har ju hört väldigt mycket, eller sett väldigt mycket, att Burger Dudes älskar de här. Vi går in och kollar. Vi går in och kollar. Jag med. Mysigt ställe. Ja. Ganska lugnt, det är ju fredag. Klockan är väl av tre någonting. Men jag tror, ge det en, två timmar och det kommer börja rulla in till folk. Men förhoppningarna här är faktiskt bra. Återigen, jag har hört och sett så mycket om det här stället i så många år. Och Burger Dudes hyllar dem gång på gång. Men jag har aldrig testat det. What do we have here? We have triple smash and double cheeseburger. Oof, it smells really, really good. Okej, alltså stekytan på den översta. Jag kan säga där har vi krispet. Maillard-effekten. Man ser också hur det glänser här när jag lyser lite grann. Liksom där, ja det är snyggt, det är snyggt. Okej. Vill du ta majoreffekten eller? Jag tänkte göra den. Majoreffekten. Uff, jag tror det kan vara riktigt bra. Wow! Okej. Skön handkänsla direkt. Ja, alltså vilket bröd. Vilket fluff, vilken studs. Det är som en trampolin för fan. Ja, studsmattebröden, de gillar vi. Dubbel cheese, flyger vi. Mycket senapssmak i den här cheeseburgern. Ja, det var ju mycket köttsmak. Det är ju en trippel. Triple smash. Okej, jag måste nollställa smaklökarna. Jag med. Ja. Skål, King, skål. Triple smash. Ja. Jag tycker den här var lite för mycket kött. Du har steket under till också här. Man får in, alltså när man kör trippelburgare får man in mer stekyta. Ja. Och liksom mindre kött eftersom att det är så... Den här var jävligt trevlig, vill jag bara säga. Mm. Riktigt fina smaker. Uff. Ja, det var alltså vackra burgare dessutom. Alltså otroligt vackra. För mycket köttsmak tycker jag. Det är en trippel smash. Det är för mycket köttsmak eller för mycket kött? Jag vill ha för mycket kött, ja. För mycket kött, ja. För köttsmak är det, man vill ha mycket köttsmak. Ja, jo, men jag menar liksom, det tog över från de andra
komponenterna. Men det kan jag köpa. Bra salt och peppar på köttet. Oh ja. Schysst smak. Triple cheesen, lite för mycket kött i ration. Gillar man mycket kött så då är den dunder. Men för att man ska få en grym balans i och förhålla med smakerna var lite mycket kött. Bra. Ja. Alltså, bra. Man börjar bli lite sås i skallen nu efter. Man börjar bli som en yellow mustard i skallen liksom. Exakt. Det är Sverige. Majom letar sig runt i artärerna. Jag känner mig som en Hellmans majonnäs. Ja, exakt. Jävligt schysst ställe. Jag tycker verkligen det. Jag gillar auran här inne också. Jag måste bara tillägga det. Även fast vi inte ratear det. Och vi bara på början och tycker det är jävligt schysst här. Maillard-effekt. Nej men, fan vad trevlig. Inte ägare utan manager. Mm. Boss. Precis, eller, General manager. Engelsman. Ja, Burgarna. De var bra, som du sa. Det här kommer inte vara, jag tror i alla fall inte den kommer komma liksom på första plats för mig. Det tror jag inte. Nej. Det ska jag väl säga. Ja. Men det var bra. Ja, god morgon. Då har vi kommit fram till Frankies. På Södermalm här helt enkelt. De har ju öppnat ställe. Ja, det sägs det. De här ligger på vilken plats? Plats nummer 6. Det är bra ju. Ja. Ska vi klampa in och kika? Jag har aldrig käkat så att vi får se. Vi rör oss in. Ja, vi klampar oss in. Ja, bra känsla. Det har ju snackat om att det är en av Sveriges bästa cheeseburgare som serveras här. Så jag har höga förväntningar. Jag har ju varit på Frankies fast i Vasastan. Men aldrig här inne. Och det här måste jag säga att det var en helt annan typ av inredning här. Alltså det ser helt annorlunda ut. Och vad jag minns så var det väldigt bra här. Riktigt bra. Vad sa du? Sjätte plats? Nej. Sjätte plats. Man börjar bli lite som en hamburgare i hjärnan snart. Liksom. Ja, man börjar bli lite smashad i skallen. Annars så, det stod ju där förut när vi tog introt där så står det vilken plats det är. Liksom. Ja. Ja. Men det är bra. Vi beställer in en Miami och en cheeseburgare. Ja, exakt. Miami Heat. Miami Heat. En lite starkare burgare och Frankies favorite, vilket är deras take på en klassisk cheeseburgare. Frankies favorite, var det va? Ja, exakt. Och Miami Heat. Heat. It's our conquerant. Yes, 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 yes. I am conquerant, number two. Du börjar precis börja. Jag hugger in precis början, precis. Jag pratade lite om min grund där borta. Det såg väldigt intressant ut, en väldigt matt yta har det. Mm. Men det är bra studs tycker jag. Bra handkänsla när man håller i början. Ja, men ser ut att hålla ihop ganska snyggt faktiskt. Vi får se lite grann hur vad det har för egenskaper. Ja, egenskaperna är viktiga. Mm. Så är det ju. Ja. Jävlar. Det första jag märker. Mm. Vilka jävla smaker. Men väldigt mjuk. Saftig. Ja, det var den. Jag tycker det. Hur är den här? Mm. Är den liksom sinnessjukt god? Alltså cheeseburger liksom? Det är en riktigt bra cheeseburger. Och det är, den har ju allt som jag tycker ska vara på en cheeseburger. Senap, ketchup, lök, gurka. Ja, jävlar vad bra den var. Majo. Mm. Så smakbilden på den här cheeseburgern var riktigt bra. Det kan vara en av Sveriges bästa cheeseburger. Mm. Kan det vara. Det var riktigt bra. Okej, den här Miami Heat, lite jalapenos och lite, ja vi får se. Vi får se hur hettan är. Är det tomat mitt öga i skådar? Det är tomat. Är det någon, ja det är cheddar ost på den här också. Och den här såsen lite fan. Vad tycker du om såna här skivade silverlök? Jag gillar när den är mer finhackad, fyrkanterna. Vi kör ju extremt tunt skivat. Ja, alltså, exakt. Men du kör inte fyrkanterna, det vet jag. Mm. Vi kör lövtunt skivat. Mm. Typ. Jag kan tycka att det saknar lite. Ja, textur, krisp. Cheeseburgern var jävligt bra. Cheeseburgern var otroligt bra. Köttet är jättebra stekt. Lite mer stekigt, låter jag ändå konstigt säga. Kanske det önskar. Ja, det krispet liksom. Ja, men smakerna sitter som en smäck. Alltså balansen. Smakbilden är sjukt bra på den här, måste jag verkligen säga. Det var den. Det börjar
kännas i kistan nu, om man ska vara ärlig. Ja, smaken satt som en smäck. Det var cheeseburgaren, det är nog... Ja, det är nog bland de absolut bästa jag har käkat. Cheeseburgaren i alla fall. Håller med. Mm. Vi rör oss vidare mot nästa det. Tjena kingen! Tjena. Nu är vi i Uppsala. Vi är vid Knife Town Burgers. De här har gått från en nionde plats från 2023 till en femte plats. 2024. Exakt. Och det är det. Burger Dudes lägger upp i slutet av 2023 topplistan för 2024. Precis. Det är lite, det är liksom för nästkommande år. För att för då har de liksom kanske inte så jättelång tid på sig att pröva alla burgare om de skulle gjort det samma år. Så att... Precis. Jag har aldrig varit här och käkat. Du har käkat en gång tidigare. Jag har varit här och käkat förut. Så det blir roligt. Och det är, jag fick en chock. För det första, jag trodde det skulle vara liksom en restaurang, alltså i en byggnad i stan typ. Men sen när jag kom hit, jag ser en blå liten food truck här på en parkeringsplats. Ja. Det sker liksom magi här inne i den här lilla blåa Minecraft-kuben. Det är någonting med food trucks. Det är Gotland Smash, det är Knife Town, det är Funky Chicken. Moles är också food truck. Moles, just det. Så det är, nej, det är intressant. Det är jävligt kul. Så vi går fram och kollar. Ja, men det gör vi. Tjena, tjena! Hur läget? Jo, det är bra alltså. Själv då? Fan vad gud. Jo, det är fint. Vi kör ju våran liten tour här. Vi åker runt och testar alltihopa. Så är det du som har den här? Nej, inte jag. Jag är anställd. Du var anställd? Okej. Okay. Ja. Jag såg ju att ni gick från en nionde plats till femte plats. Ja, det stämmer. Vad tror du är anledningen? Jag tror det var mycket på grund av att, eller tack vare att vi var i Spanien. I Barcelona och körde där. Men också bara att kvaliteten har ökat, allt har blivit bättre. Det vill ständigt liksom, det vill ständigt förbättras. Ökat. Exakt, det blir bättre allting hela tiden lite. Det är viktigt, för det är viktigt, konkurrensen. Aldrig var nöjd. Konkurrensen är ju hård liksom, så det gäller ju ständigt att utvecklas. Och det har de här gjort. Vi tänkte, vi vill ha era två bästa, sen får ni avgöra vilka de två bästa är. Två bästa. Ja. Det är ju inte starkt då. Jo, det kan vara lite starkt, men det behöver inte vara att jag behöver inte vara habanero liksom. Vi måste köra en stark. Alltså, ingen harakiri-burgare till mig. Nej, ingen ghost pepper och sånt liksom. Men är den välbalanserad hetta så är det jäkligt. Det går ju. Det är den. Inget trippel. Nej. Det skiter den. Inget trippel, ingen ghost pepper, ingen trippel. Nej, men vi kör starken originalet. Hur mycket kött vill ni ha? Vänner det. Här bestämmer du, eller ni, vad som blir bäst. Ja, det låter bra. Låt börja gärna när ni jobbar där så. Ja. Jo, men vi ska hitta på något spännande. Ja. Det tror jag. King. Vi ser. Den här lukten känner man igen. För ni kör ju en sån. Det är klart, man är alltid sugen på hamburgare. Gud, han bara bräk på jalapenos i sommaren. Alltså. Ja. Är han så känslig? Alltså, han tycker såhär, när sriracha sås är svinstark. Så. Ja, det är på den nivån alltså. Okej! Okay. Det var kul. Du kör alltså... Så du får lite touch av värme, bara lite kyss. Lite touch av värme, exakt. Här har vi originalet. En liten värmekyss alltså, okej. Men det är den här major-effekten som jobbar alltså. Major-effekten. Den är viktig som fan. Ja, då sitter vi då här. Sitter vi här. Ja, i det varma Sverige. Ja, det är så fruktansvärt varmt. Här har vi ju ett praktexempel på den här major-effekten. Exakt. Det kan man ju se här om vi får lite close-up här. Att det är den här krispigheten, karamelliseringen som sker av köttet. Ja. Och den är, för mig är den väldigt viktig, att man får textur i köttet. Intressant, bra. Det här har inte jag sett tidigare. Och de körde ju också den här väldigt, väldigt tunt. Liksom smashad liksom på ett annorlunda sätt som jag inte har sett förut. Så den är, om du ser här, liksom, så här en extremt tunn, men lite tjockare i mitten. Vad är det jag sitter och håller i just nu? Du håller i originalet. Okej. Okay. Jag håller i starken. Men vi hugger in på den här. Oh, vänta, du måste bara filma den här, kolla. Så mycket ost vi har där. Fuck me, vad gott det var. Den här ska jag ta. Fuck me, vad gott det var. Nej. Fucking hell, vad bra det här var. Det är typ, det här är ju major-effekt.
Det kan det vara bästa hittills, eller? Vi har ju provat två andra ställen, tror jag. Ska vi trada lite? Ja, ja. Du har ju tagit två, tror jag. Jag har tagit fem brorsan. Ja, jag vet. Men nu är det så. Det är chili. Ja, fast jag fick ingen elef annars. Oh my god. Fuck, nu är det gott. Helvete vad bra. Nej, det här var riktigt jävla bra. Vilken jävla crunch. Det här är sånt där dra mig skägget moment alltså. Dra mig skägget, vad gott det var. Dra mig skägget och kalla mig för Peter, för det här var satan. Wow. Jag älskar crunch. Jag älskar när det blir det här knapriga, krispiga. Tillsammans med det mjuka. Tillsammans med allting. Saftigheten, osten. Ja. Saftigheten, alltså alla komponenter finns där. Känner du också hur mycket allt smakar? Det är som att de liksom har rojdat smakerna och bara boom, så de skjuter upp. Förstår du vad jag menar? Nej. Nej, det här var riktigt umami-bomb alltså. Fuck vad bra det här var. Jag trodde inte det här om den här blåa lilla trycken alltså. Minecraft-blocket levererar alltså. Ser man den här blåa vagnen? Så var inte att de skulle leverera det här. Men fan vad bra det här var. Nej alltså, jag är ju chockad alltså. Ja, det här kommer bli tufft Samuel att betygsätta de här. Perfekt hetta. Jag säger det, den här videon kommer få oss att tänka om. Bygga många broar, men också bränna många broar. Och den här kommer inte vara lätt. Den här videon kommer absolut inte vara lätt. Och det kommer vara lite kritik. Alltså, säger vi att ett ställe får en plats nummer 8 och det andra får nummer 1. Det är lite som att säga, ja men vilket fotbollslag man håller på. Ja. Folk kommer bli lacka. Så bara, är det, så nej, är det. Nej, Rekas i Malmö, fan bäst i Sverige. Mm. Så jag vet ju, den här videon kommer ju få lite kärlek och kritik. Lite men, blommor ja. Och lite... Och bin. Ja, exakt. Det var riktigt bra förra gången. Jag vill inte nämna det för mycket, men det har aldrig varit så här hög nivå. Nej. Så det är nog inte att de har varit sämre eller bättre någon gång med de två gångerna jag testat förut. Det har bara blivit bättre. De såg kameran. Det bara blivit nu bättre. Måste vi göra riktigt bra hamburgare. Det måste vara det alltså. Alltså fort ni ska dra och käka någonstans och ni vill ha bra mat, ta med er fucking kamera. Det är det bästa lifehacket vi kan ge er då. Alltså jag blev glad av det här besöket. Det första som kom från luften när jag tog första tuggan, det var ju Maillard-effekt. Ja. Alltså det var liksom... Vad är Maillard-effekten? Okej, nu en gång för alla här. Maillard-effekten, det är när ytan på köttet karamelliseras mot en varm platta liksom. Som är typ 300 grader beroende på hur mycket fett man har. Så fettet friterar liksom den här ytan så att den karamelliseras och blir krispig. Maillard-effekt. Och här var det Maillard-effekt. Här, de kunde sin Maillard-effekt. Det har de gjort en annan gång, så att säga. Men bra balanserade smaker, som sagt. Det är så sjukt. Alltså, kolla på det. Där inne. Där inne gjorde de Maillard-effekten. Och det var så jävla gott i min mun. Ja. Jag minns inte senast jag var så glad. Jo, men... när du åt min burgare. Ja, okej. Ja, jag lovar. Vi rör oss vidare till nästa ställe. Hej. All right, folk. Vi befinner oss just nu på Arlanda. Vi ska ta oss hela vägen till Malmö. Där finns ett ställe som heter Rekas. De är ju på en fjärde plats. Upp i korven, flaxar lite bland måsarna. Exakt, det fladdrar lite grann där uppe i skyarna. Exakt. Ja. Ses i Malmö. Benjamin kom inte på flyget. För jag bokade ungdomsbiljetter så man måste vara under 26. Vilket Benjamin är, han är 21. Och jag sa till honom flera gånger, ta med lägg för han kommer be om lägg. Han glömmer lägget i bilen. Så han får inte gå på flyget. Ingen fucka upp. Nej, morsan. Jag försöker ringa mamma. Så bara, mamma, kan du säga mitt personnummer? Mamma bara, jag kommer fan inte ihåg det. Men hon sa personnumret i sista sekunden. Och han den där manager, han bara, spring, du måste springa nu. Så då sitter jag på väg till mamma. King shit. Fan i alla fall, jag har sprungit alltså. Jaha, så var vi i Malmö då. Vad fan, galler man möts av. Det var ju trevligt. Ja, det var det ändå. Nej, fucking driver du med det? Det står ju Gotland Smash på den här skylten. Vad fan håller han på med? Vad i helvete, det här visste ni om. Oh my god.
Han har målat en Gotland Smash-skylt. Fan vad vackert! Det är otroligt. Jag blir helt gråtfärdig, Adrian! Jävla välkommen alltså! Superskin också. Solen skiner. Alltså det var som att kliva in typ i ett tropiskt land liksom. Man öppnar flygplatsdörren där och kommer ut liksom och så var det. Nej, du förstår, det är kallt och mulet och eländigt i Stockholm. Vi kommer hit, det är ju sommar. Det är sommar alltså. Nu jäkligt flyger av alltså. Börja hatten är på nu. Du, den där är. Jävlar, vad står det där nere? Börjar fett. Det är ju tack så jättemycket. Det är underbart fin alltså. Jag är fan vad glad jag blir. Jag har käkat din boja ju. Nej, jag vet. And I've still got Tennessee on my mind. Nu är vi på Rekas i Malmö. Nej, toj där framme, där borta. Vi är framme nu, Rekas Burgers i Malmö. Adam, du kommer få med på den här lilla reviewen här nu. Vad tycker du om stället? Ja, men det är ju Malmös bästa, det måste jag säga. Jag har inte fått något som är bättre i alla fall. Ja, så jag har varit här en gång. Det är det här besöket jag verkligen ska grotta mig in i smakerna och allt det där goda. Men, och vad vill vi se här idag? Alltså, jag vet inte hur många gånger vi har sagt det nu, men Maillard-effekten är ju otroligt viktig. Eller Maillard-reaktionen har vi tydligen googlat fram. Ja, exakt. Jag googlat lite grann för att verkligen få en inblick i vad det betyder. Så det är, men det är den här treenigheten, osten, köttet, brödet. Alltså, vi har flygit hit för det här. Alltså, nu kan det vara dåligt där. Nej. Hallå, Adrian, trevligt. Ja, det är bara fint. Hur är det själv? Du är här. Ja, det är jäkla kul. Jag har varit här en gång tidigare faktiskt. Det har du. Ja, det var typ 2 år sedan. Har det blivit bättre? Mycket bättre. Det hoppas vi. Jäklar. Hela vägen från Stockholm. Vi har flygit dit över dagen, bara för det här. Tjena. Vi vill ha 2 av era liksom bästa burgare. Bäst sålda eller godaste. Och sen om det är dubbelkött eller enkel, det bestämmer ni vad som blir bäst. I look out across the water. I smell the salt. I feel the breeze. But in my heart I hear the call. And this is the Malmö Smash. Är Malmö Smash den mest populära början? Brorsan och Malmö Smash, det är båda. Ja. Så det ena är lite sötare, det andra är stark. Söt och stark såklart. Alltså, vilket jäkla bröd. Det här är, vad sa du, det är ett bageri här från Malmö. Från Malmö, ja. Det är en otrolig studsmatta det här. Alltså, kolla det här. Det är det här, du vet, man vill ju att brödet på toppen här, det ska vara som en plastpåse, har jag kommit fram till. Ah, okay. Samtidigt som det ska vara en studs. Kolla, det här är ju plastpåse-effekten slash... Det här ska ju liksom... Det kommer ju upp varje gång. Det är bra studs, men det är otroligt fluffigt. Wow. Ja. Oh ja. Okej. Alltså jag måste bara säga att det här brödet var helt sinnessjukt. Hur många gram är det? 70, 80. 100 gram varje pok. Men brödet? Brödet, det är 80 gram. Ja, det är 80 gram. Ja, det här var bra. Det här var jävligt bra. Mm. Man ser här också när man klämmer. Det är alla möjliga sorters safter och härligheter i den här alltså. Många burgare som vi har testat med dagarna har ju varit smaket ganska lik liksom. Den här tycker jag verkligen har en egen egen smak. Förstår du vad du menar? Ja, det gör jag. Adam, vad tyckte du då? Den är borta nästan. Det är första grisen jag äter på liksom 3 veckor. Så det kan ju inte vara dåligt, men alltså Malmö, Rekas, 10 av 10, så är det bra. Bäst bröd av alla hamburgare hittills vi har testat. Du sa ju lite där bakom kulisserna här att det kan vara liksom jobbigt ibland med brödet för att ni behöver få leveranser varje dag och så vidare. Men jag tycker ändå det väger ju upp. Det är jävligt bra, det ska du veta. Det ska ni ha. Vi hade ju kunnat liksom köra det här, något fabrikatbröd, liksom, lättare att köpa in och så vidare. Det blir lite mer omsättning kanske med att få leverans varje dag. Exakt, det är högre risk med att ha ett bageri liksom. Ja. Men att verkligen få den här egna nischen på brödet, det är grymt. Brödet, det är highlighten här. Ja. Oj, nu mår kistan bra alltså. Och man blir ju glad av rolig mat, av god mat. Men om jag hade fått önskat så hade jag velat att brödet var lite mindre. Typ ett
60 eller 70 grams? Det här var ju 80 grams bröd. Alltså. Ja, vi kör ju på 65 gram. Ja. Och det är ju liksom ändå bra bröd, liksom, bra size. Ja, men säg 70 då. Ja, men grejen med det här brödet att det var väldigt stort. Men det tog inte över. Jag trodde att det skulle ta över mer än vad det gjorde. Men det är så otroligt fluffigt, bra studs. Så att det skulle vara någon plastpåse. Ja, men alltså brödet alltså uppe på skulle vara studs som när man trycker på en plastpåse liksom. Ja, peta på en plastpåse. Exakt. Adrian, om du får droppa några bars, vad tycker du? Ja, men alltså är det i Malmö. Rekas det som gäller. Men nu rör vi oss vidare till nästa ställe. Ja, exakt. Så är det. Let's fucking go. LFG, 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 LFG. Ja, gott folk. Vi har kommit till BAP, Burgers and Pastrami, i hjärtat av Östermalm på Linnégatan. Jag vill nästan säga att jag bor här lite ibland. Du också har varit här en hel del. Ja, jag bor på Gotland och jag har varit här en jäkla massa gånger kan jag säga. Och det är, jag är svintaggad på att gå in och käka. Det här är ju tredje plats i Burgers lista, så att nu börjar vi närma oss slutet här. Så. Förra året var de på en andra plats. Du tog deras andra plats. Mm. Mm-hmm. Gotland Smash alltså. Ja, jag snodde ju den platsen. Va? De har inte blivit sämre i kvaliteten för att de sjunkit en plats. Men det är snarare kanske att jag har blivit bättre i så fall. Så att, men vi får se och ta reda på varför på en tredje plats. Ja. Ja, let's go. Här har man varit otroligt många gånger. Jag tappar räkningen. Jag har varit här många gånger. Jag bor på Gotland. Så att, ja. Men Carl, vi vill beställa. Vi vill ha eran populäraste hamburgare slash eran bästa. Så vi kan köra typ två olika kanske. Tre olika. Ja, tre olika. Testa lite. Jag tänker barbecue sway. Cheesy twang. Cheesy twang. Och sen får du säga en sista valfri. Ska vi köra Dijon eller? Den är bra. Ja, det är bra. Den är bra. Vi kör på den. Vi är hungriga. Vi är frukost, vi är frukost. Senast jag käkade en hamburgare på BAP. Utan att kepsa nu. Jag tror det är närmare tre månader sedan. Yeah. Jag har varit här flera gånger för jag liksom känner folket som jobbar här och driver det stället och så vidare. Det är nära vänner till mig. Men då har jag suttit här och tagit en kaffe eller något sådär. Men sen att jag käkar en hamburgare, jag kan inte minnas. Vi är opartiska, det vet ni. Eller är vi det? Ja, det är klart det. Hej då! Tack. Det behöver vi självklart fotografera det här först för att vi ska dokumenteras och så ska vi ju gå igenom allting i ett möte där på slutändan. Jag börjar jättegärna med den här Dijonen. Du börjar jag på en barbecue sway eller? Ja, en perfektion av uppbyggnad. Alltså ja. Snyggheten här är ju, alltså det är ju vackert. Ordet är vackert. Treenigheten ser bra ut, osten, köttet, brödet. Brödet liksom glänser. Snygg paketering och så vidare. Jag flyger. Jag tycker den här var otroligt välbalanserad med smakerna. Här har vi karamellerat lök också. Jag känner direkt lukten av Dijon-sena på den här. Känner du det? Ja, gud ja. Nu kör vi här. Det här är då en cheeseburgare-ish med karamellerat lök. Jesus, välbalanserad var ordet för den här. Jättefin Dijon-smak, bra med textur, ofta lök. Riktigt fin faktiskt. Nu ska vi testa barbecue sway. Också sjukt länge sedan man käkar den här. Alltså, oh. Det här är ju, det är hög nivå, det är riktigt hög nivå. Wow, den här var. Jag sparar att det var min favorit. Ja, satan vad bra den här var. Jag har inte käkat den på typ ett år kanske, barbecue sway. Grejen är också, men barbecue-såsen, det är så här, det är ganska kontroversiellt. Om man gillar det som en få burgare, då är det god såklart. Jag älskar barbecue, så det där var riktigt bra. Men den smakar inte jättemycket barbecue. Nej, det är bara alltså,
den är otroligt balanserad, den är inte där för mycket. Vissa dränker ju liksom. Bapp är ju topp tre va? Ja. Enligt Burger så är de här topp tre. Exakt. Det var väl andra plats förra året. Precis. Så jag menar, ja, det är inte konstigt att det är jävligt bra. Sen vet jag hur jävla mycket Bapp strävar hela tiden efter att alltid bli bättre. Alltså alltid bli bättre och aldrig bli nöjda. Jag måste också tillägga att det är en grym stämning här inne och kundservicen är top notch. Alltså. Det är alltid mycket folk här nu. Nu är vi här en fredag, det är lunchtid och det är jävligt mycket folk här och det är det hela tiden. Ja, man blir ju alltid nöjd när man kliver ut härifrån. Ja, man är glad om ett. Det är ju eliten i Sverige, det märks. Jag förstår varför de har en hög placering, det gör jag verkligen. Vi signar väl ut härifrån tycker jag. Vi signar ut. Ja. Tack så fan. All right, good folk. Nu befinner vi oss vid nummer ett placeringen. Det är the final location liksom. Funky Chicken, ja. Food Truck i Nackastrand. Man har ju hört otroligt mycket om det här. Nu låtsas jag som att jag aldrig har varit här, men jag bor väldigt nära och har käkat här ganska många gånger. Ja, jag har käkat här förut också. När var det här senast? Det var förra året där runt slutet av sommaren, ja. Var det. Man har höga förväntningar. Det är ju bästa i Sverige. Det finns ju ingenting som är liksom bättre än det här. Enligt Burger Dudes då. Enligt alltså Burger Dudes. Så som de kör här, det är att de kör en burgare på menyn bara under en hel vecka. Sen när det kommer en ny vecka så har de en ny burgare och då är det bara den som går att beställa. Burgaren som är just nu, den här veckan, det får vi gå fram och kika. Så för med. Ja. Vi kör tre styckna enkla burgare. Det fixar vi. Fan vad grymt. Ja, det är så här. Nu är det nummer ett på gång här alltså. Det är spänning och odilling. Det här är ju, nu är vi väldigt tidiga här då. Men jag kan säga att jag ser ju den här kön nästan till varje dag. Och den är brutal. Alltså den har gått så långt bort dit du kan tänka dig. Så många gånger. Och det är folk kör extremt mycket. Och det roliga med det här stället är att folk har det här lite som en aktivitetsdag, typ en, om vi säger att under sommaren när folk är lediga eller om det är en helg och så vidare. Att bara fan, som inte bor i närheten, fan, idag ska vi testa nummer ett placeringen och börjare i Sverige. Vi drar till Funky Chicken, alltså så drar de, kanske de åker från någon annan stad eller kanske 30-40 minuter ifrån. Och så får de stå och köra och käka. Det blir som en dagens aktivitet. Ja, men det är vissa dagar till så här vattenland och liksom håller på att spela golf och göra sådana aktiviteter. Men det är så många som kommer hit och fotograferar och du vet, håller på liksom. Så det är, de har verkligen lyckats. Jag tycker det är jävligt häftigt att de står i en food truck dessutom. Mm. Ja, men det är ju alltså, det är ändå topp två i hela Sverige är ju två food trucks. Det är ju jag och sådär liksom. Exakt, det är sant. Det är sant. Det är... Men vi inväntar början så får vi se hur det ser ut. Rättvis bedömning då. Nej, jag menar ju det. Men hon var nöjd där liksom. Ja, hon tyckte det var grymt. Hon tyckte det var grymt. Hålla det. Sen är hon ju lite bortskämd också. Ja, men såklart. Ja. Då flyger vi då. Står vi här. Alltså den är så vacker. Shit. Brödet, köttet, osten och här ser man ju allt on point. Ser det ut som i alla fall. Vi ska se. Vi hugger in. Oh my god. Alltså bro. Brother. Jag ska ta en tugga till först. Nato. Helvete. All right. När man tar de här tuggorna, man förstår ju varför det snackas så mycket om dem. De är ju bäst i Sverige enligt Burger Dudes. Alltså, och enligt många andra också. Känner du liksom hur brödet är typ friterat på ytan? Men då steker det mycket smör. Jag vet. Länge låg värme. Ja. Jag tror det är det som tar tid. Då var den här tjocka rostyta på brödet. Och den är helt makalös alltså. Wow. Bra texturer. Saftigt kött. Krämig smältost. Otroligt mycket smak. Ja, och hettan. Nej. Det kanske är. Men jag behöver inte dricka direkt. Jag tyckte den var perfekt balanserad den här hettan alltså.
Ja, det var riktigt bra, så jag vet inte riktigt vad mer jag ska säga. Det är bara så himla gott. Ja, den, alltså, den slinker ju ner. Den gör ju det. Ja. Den glider ju ner i systemet utan problem. Det är ingen snackis. Dra mig skägget, vad gott det var. Ja, det här var höga poäng alltså. Känner du lite konkurrens här? Alltså, ni är ju tvåa, de etta. Vi är ju två. Jag förstår varför de etta, men också så här, jag har ju käkat flera hundra av mina burgare. Och det här, det är ju en helt annan hamburgare. Det är jäkligt hög nivå. Men det är nästan svårt att jämföra, för jag har ju förädit mig på mina burgare. Det har ju gått ner en 400-500 liksom. Minst. Det var frukost, lunch och middag. Ja, men det är ju så. Det finns det lättillgängligt och gratis, då går man ju loss liksom. Ja, det finns en anledning till att magen har växt de senaste två åren liksom. Jag har gjort samma sak. Jag säger inte ifrån. Då har vi käkat på Funky Chicken, nummer ett. Och här någonstans är vi faktiskt klara med det här. Ja. Vilken jävla resa det har varit. Nu behöver vi sätta oss ner och ha ett möte. Precis. Om hur vi ska lägga upp det här. Och så måste vi ge folket en liten röst. Fan vad Sverige är bra på hamburgare. Ja. Det är helt sinnessjukt. Jag måste säga, jag var i Danmark för några månader sedan. De kör ju också den här tjockpucken, ja. Medium rare. Alltså jag testade typ de fem bästa ställena. Alltså det var inte ens i närheten. Nej. Sverige är riktigt duktiga. Sverige är bra. Och det, ja. Jag tycker inte bara vi är bra på hamburgare, det är mycket annan mat också. Så det är, men vi sticker iväg på möte, så ses vi snart. Hej. Yes, gott folk! Då står vi här. Nu ska vi lägga vår utvärdering. Ja. Vad vi tycker var bäst och sämst helt enkelt. Exakt. Våran topp 9-lista blir nu. För som sagt, Moe's Burgers har ju inte öppet nu. Benjamin har varit i Stockholm några dagar här nu och vi har varit och testat alla de här burgerställena. Moe's har inte öppet. Han skriver att han är utomlands men kan öppna upp sin vagn nästa vecka. Egentligen öppnar den någon gång i maj tror jag, vet inte. Och då kan du tyvärr inte vara här var i Stockholm. Nej, det är mycket business nu och planering för sommaren här så att... Precis. Och jag litar på dig, Kingi. Du litar på mig. Nu har jag lärt upp dig med smaklöken här nu de här dagarna så att... Exakt. Ja. Så efter det här lilla segmentet ni ser nu så kommer det komma en review på Moe's. Och då kan det ju bli så att det blir en lite justering i listan beroende på vart Moe's landar. Mm. För på Burgdudes lista är han på plats 8 va? Exakt. Ja. Vi har fått burgaren i handen, vi har bedömt 4 olika kriterier. Och det är smak såklart, textur, utseende och sen smakbalansen, alltså balansen mellan smakerna. En burgare kan ju smaka väldigt bra, men att det är någon smak som sticker ut väldigt mycket. Så att det är väldigt viktigt med balansen mellan smakerna där, så att det lirar i harmoni. Med det sagt så börjar vi på plats nummer 9. Där har vi båda kommit överens om, eller vi har kommit egentligen överens om hela listan. Ja, alltså men... vi har också betygsatt varje kriterie från 1 till 10. Mm. Med decimaler och allting, det är hög nivå här. Så att sen har vi då slått ihop bådas poäng. Exakt. På en 9:e plats har vi... Stigbergets fot. Mm. På Södermalm. Det var väldigt gott, men jag vet inte, så här, det är inte smashat. Det var det enda så här, tror jag, som inte hade smashat. Alltså, det var typ någon slags semi-smash tycker jag. De kör ju hängmörat kött. Jag saknade lite fett i köttet gjorde jag faktiskt. Det var lite, alltså det var fortfarande väldigt, väldigt gott. Men om jag ska anmärka på någonting var det lite torra puckar. Och väldigt mycket sallad fick jag på min början också. Ja. Extremt mycket sallad. Ja, det var det. Jag tycker det kändes som ett ganska självklart val. Om jag ska vara ärlig. De ligger på topp 11, en 11:e plats på Burgerdus lista. Så det, ja, men det har vi kommit överens om och den är vi... Ja, plats nummer 8 valde vi att ge till... Rocking Grill. Ja, den var... Alltså den såg otroligt snygg ut. Mm. Jag minns, jag har ju lagt upp bilder nu de här dagarna när vi har testat. Mm. Och den var det många som skrev. Jävla vad snygg den är och jag håller helt med, det ser otroligt vacker ut. På utseende fick den högt, ja, verkligen vacker. Jag vet inte, man blev nästan lite clickbaitad för den ser jävligt nice ut. Man tar en tugga och man blev nästan lite besviken, förstår du vad jag menar? Ja, men jag förstår med, det är ju insidan som räknas. Så att, exakt. Ja, jag saknade lite mer saftigt kött kanske och sen, den var väldigt platt. Mm. De kör ju den här supersmash-varianten och det kan ju leda till att köttet blir lite torrt. Nästan lite karaktärlös. Ja, men det var någonting som fattades. Man kunde nästan inte sätta fingret på det riktigt. Ja, men jag håller med. Mer saft i köttet hade behövts. 7:e plats har vi valt att...
lägga bonden och burgaren ute på Väddegårdsmeny där vi hade din burgarfinal. Just det, det stämmer riktigt bra. Otroligt trevliga burgare. Och de var ju faktiskt extremt schyssta för de har inte öppet eller någonting. Så de drog igång allting för att vi skulle komma dit och testa. Ja. Och det var värt besöket, kan jag verkligen säga. Det var det verkligen. Jättekul att få se hur de producerar sina kända cheddarostar och andra typer av hamburgarostar. De är ju... alltså de bästa i Sverige vad jag vet, eller kanske till och med i världen. Jag har inte testat allt, men de är ju best in the game när det kommer till ost. Självklart. Det var, kunde vara lite för mycket grejer på början. Det var väldigt hög, lite för mycket kött. Alltså det blev nästan lite svårkäkat. Absolut, att gillar man kött, absolut. Men det är jätteviktigt med ration från kött, bröd, ost och alla pålägg och sådär. Men smakerna satt ju som en smäck. Exakt, smakerna var där, men nu handlar det mer om smakbalansen. Väldigt, väldigt trevlig var den. Ja. Vi går vidare till plats nummer 7. Nej, det inte. Var på plats nummer 7. Nummer 6. Ja, exakt, nummer 6. Här har vi valt att lägga Frankie's Burger. Ja. Mm. Vad tycker vi om det? Varför hamnar de på en sjätte plats? Ja, varför de hamnar på en sjätte plats är att de hade, vi fick ju två burgare. Ena cheeseburgaren där då, var... den var bra. Den var riktigt jäkla bra. Alltså smaken var verkligen där. Den andra burgaren, ja, lite så sådär kan jag tycka och tänka. Jag tycker de fallerar på sitt stora bröd som kändes lite nästan smuligt. Ja, men lite lite frallaktigt nästan. Ja. Så stekytan satt, majordeffekten satt där. Och väldigt bra smaker. Cheeseburgaren var... ja. Det kan ha varit någon bland de bästa cheeseburgarna jag har käkat. Jag är helt med. När man var inne i grottan i mitten av den verkligen, då var den riktigt jävla trevlig. Men som sagt, vi fick en till burgare och jag... ja, man slår ihop. Precis, det blir en helhet. Vi får ju två burgare och det är de enda, det är det vi bedömer liksom. Femte plats har vi Barrels. Burgers and Beer tror jag heter. Ja, alltså där vill jag snacka utseende. Vackert, mycket liksom bara krisp och krosp och bara lite färg. Ja, men det var riktigt trevligt där. Deras, jag tror det var en triple smash tror jag den hette. Ja, jag vet inte. Det är väl typ egentligen så här, den var riktigt, båda burgarna var riktigt jäkla bra där. Men det är typ, vad ska man säga, det där lilla extra som saknades. Jag vet inte vad, alltså så här, men typ kanske lite bättre rostat bröd med någon, alltså smör och du vet såna grejer liksom. Ja. Den var sjukt bra. Det var den verkligen. Fjärde plats. Rekas. Vi hade supertrevligt där. Ägaren hur god som helst, jättesnäll, jättetrevlig och all personal där, hela auran, jag tyckte det var sjukt nice. Ja, men stuket på restaurangen alltså, det är underbart, men nu bedömer vi faktiskt burgaren. Det är hamburgaren. Ja. Det där hamburgarbrödet var helt otroligt. Jag hade bara kunnat käka brödet som det var. Men sån macka bred smör på liksom. Ja, bara, ja, bara nej, damma. Det var helt otroligt. Men jag frågade han, vad var de körde? Var det 80 gram? De körde 80 grams bröd. Jag hade velat ha brödet lite mindre. Den första synupplevelsen som man fick av början var att okej, jäklar vilket stort bröd. Det var på gränsen till att vara för mycket bröd. Man tänkte så här, shit direkt, det kommer vara för mycket bröd. Mm. Men det var så otroligt luftigt och det var bra studsmatta. Alltså. Aha, det var hög nivå på studsmattan. Hög nivå på studsmattan. Ja. Bra komponering. Jag saknade dock lite krisp. Kan du hålla med mig där eller? Ja, jag tycker nästan att den var där. Alltså. Det var bra krisp på stekytan. Jo, men jag tänker liksom på annat, liksom, komponenterna i början. Ja. Väldigt, väldigt, väldigt gott. Har ni vägarna förbi Malmö, stanna där om ni vill käka en schysst burgare. För det är, jag vet inte vad som kan vara bättre här. Ja. Den var otrolig. Nummer 3, BAP. Burger King Pastrami på Linnégatan. Nu är vi inne på de här ettan, tvåan, trean här. Det börjar bli tufft här nu. Man ska försöka vara opartisk. Ja. Men alltså, de ligger så jävla nära varandra. Jag tycker verkligen det. BAP har ju typ de finaste hamburgarna. Alltså utseendemässigt, de är vackra. Det är en vacker skapelse. De är liksom lagade med precision och monterade med precision. Det är ett hantverk. Ja, det är ett hantverk. Alltså nu är det nästan så att när vi är uppe på topp 3 här, det var svårt för oss att hitta någonting som var typ dåligt med början. Ja, nej det... Alltså det var verkligen riktigt svårt. Så vi försökte liksom, men ja, det var... smakerna satt, köttet riktigt bra, stekytan satt. Det enda, lite mer textur i början. Mm. Texturen är viktig alltså. Man vill ha någonting som, det händer någonting i tänderna liksom. Exakt. Man vill ju ha det liksom. Plats nummer 2, Funky Chicken Food Truck. Alltså wow, jag fattar ju varför de är där de är. Alltså, ja. alltså placeringsmässigt, det är helt otroligt verkligen. Alltså det är så små marginaler mellan de här topp 3 som du nämnde. Ja. Så det är liksom, man vet inte vart man ska lägga vem nästan. Det är, man vill bara smälla ihop dem liksom. Men det är, måste vi ranka dem så hamnar de på en andra plats. Och det där köttet on point, stekytan on point. Det är bara, det är en smakexplosion i munnen. Och du vet,
det tar aldrig slut. Det sitter kvar där och det är... Det enda jag tycker med det brödet de använder, det är att det är ingen studs i det brödet. Det är jättefluffigt, det går att få en grym krisp på och då smörsteker du. Och det är svingott och du får bra med textur från brödet. Det är väl det enda, men det är en sån liten grej och liksom jag brukar ju dra i mig den där början på 4 tuggor, så man märker ju knappt att brödet är dåligt studs i. Alltså jag känner ju liksom att ytan, om inte liksom nästan lite in i brödet också, känns typ nästan halvt friterat. Alltså det är ju en bra bit upp i brödet som ja, det är krisp liksom. Ja. Och det ska de ha stor eloge för det är tidskrävande alltså. Ja men det är, exakt. Du får en djupare, krispigare yta på brödet. Så det är tålamod och det är big ups till dem att de prioriterar det krispet på ytan faktiskt. Nummer 1, Knife Town, Uppsala. Jajamän, alltså. Och det ska tilläggas här nu att vi hade käkat mycket hamburgare innan vi kom dit. Det var inte det första vi käkade. Nej. Och jag ser den där blåa Minecraft-blocket där på en parkeringsplats. Och jag tänker bara, alltså hur ska det här gå till? Ja. Jag får en sån jävla chock. Ja men det var liksom alltså... där, alltså wow-känslan där. Wow-faktorn var ju högt uppe. För vi kom inte dit med det, alltså, absolut, de är topp 5 i Sverige enligt Burger Dudes lista. Men alltså, vilka burgare? Alltså det är... Allt var där. Alltså, vi snackade i Major-effekt. Vi snackade i Major-effekt. Ja, nej. Alltså. Jag blev tokig. Ja, du bara, fuck me, vad gott alltså. Alltså, det var liksom, ja, det var en upplevelse, verkligen. Ja. Nej, verkligen. Du får beskriva lite där. Vad var det som hände med smaklökarna? Alltså, det var, smakerna var på anabola steroider. Allt smakade så mycket, det var krispet, crustet. Majorden, och det var texturen, allt var där. Komponeringen, smakbilden. Ja, samtidigt som det såg så fruktansvärt vackert ut också. Det var helt otroligt verkligen. Och då kör jag egen bakt bröd med sesam fram på, riktigt vackert och fint var det. Och jag kunde typ inte hitta något dåligt på början, kunde du? Nej, jag kunde inte det. Alltså jag var så jävla mätt, men ändå satt jag där och typ käkade upp det. Och de körde en väldigt speciell variant på smashningen där. På vulkanen kallar vi den för. Vi kallar det för vulkanen, precis. Nu ska det bli väldigt intressant att se hur Moe's kommer smaka. De ligger på en 8:e plats då. Precis, så det kan ju bli att... så det kommer ju röra sig om lite i listan. Annars, skriv jättegärna vilket hamburgställe som är ert favorit i Sverige eller hela världen. Ja. Vi kanske rör oss dit och testar. Det hade varit intressant. Absolut. Med det sagt så får jag... Tacka Gotland Smash kanske? Ja, tack till Gotland Smash för att du var med på den här resan. Absolut. Är ni förbi på Gotland i sommar, dra förbi Gotland Smash-vagnen. Vart finns det någonstans? Utanför Stora Coop i Visby, vid stenhuggarområdet. Vi kommer stå där hela sommaren med samma foodtruck som vi körde event och invigde på Nybrokajen. Så ni är varmt välkomna till Gotland Smash foodtruck. Har vi på ryggen där. Men vad mer att säga då? Tack och hej, leva på sig typ. Ja. Alltså det finns inte så mycket mer att säga. Det är ju sagt, Moe's kommer ju komma in där och du kommer ju göra om lite i listan. Det kommer här då. Summan och kardemumman. Tack och hej på mig. Bam, gott folk. Vi befinner oss i Kista här i Stockholm. Bakom mig har vi Moe's Burger. Tjena. Tjena kingen. Läget? Hur mår du? Jag mår bra. Nu är jag äntligen här alltså. Det är bara bra. Jag vill ha två hamburgare. Ni får bestämma vilka två hamburgare. Vi är lite nervösa. Ja, vi får se. Yes, vi kommer köra de två populäraste, Super Moe och Flaming Moe. Man passerar dem. Ja. Så ska jag in. Om du fick rita fitten just nu på den här fitten, vad gör du då? En fitcheck för mig, jävla 10. Och nu ska du vara helt ärlig. Vad bänkar du? jag tror jag bänkar 110 som max. Det är bra. Ärligt. Men tar du 110 då? Tar du 110 idag? Nej, nu tror jag att jag tar 70 typ. Nej! Jag har inte tränat på ett tag. Där ska du se ut. Det är mycket kärlek bakom de här burgarna. Oja. Det är det verkligen. Jag har hållit på med det här nu i över 3,5 år. Vi skickar inte ut en burgare om inte vi tycker att den håller en viss standard. Tills idag. Så jag tvingar kocken här att äta hur många burgare som helst. Nu ökar vi tempot lite. Ja, Sampe. Det ser jävligt schysst ut. Ja. Jag har bytt handspärr nu. Ja. Jag ska stänga den burgaren. Vilken vill du börja med, den starka eller
Super. Kör super i början. Super. Ja. Sampe. Börja ner då. Också. Här står jag med den första hamburgaren. Och det är champinjoner på den. Är det champinjoner på den här? Ja, smörstekta. Smörstekta champinjoner. Vi har två puckar, vi har karamelliserad, vi har majonnäs. Alltså den ser helt sinnessjukt vacker ut. Wow. Okej, okay, nu kör vi. Boys. Vad säger du? Ja. Blev den godkänd eller? Ja. Holy shit. Holy shit. Wow. Alltså den här karamelliserade löken var... Nej, den var helt rolig. Mm. Alltså helt rolig. Den är liksom... Många steker ju bara en lök och säger att den är karamelliserad liksom. Här, man känner kärleken i det. Klibbet i den alltså. Det är... All right. Lägger vi den där. Tackar, tackar. Nummer tvåan. Och det här är Flaming Mode. Det är den starka början. Det här är den starka början. Grymt. Och backup. Backup ifall det är lite för starkt. Den här ser ju helt sjuk också ut alltså. Satan, rödlökssallad. Rödlökssallad, chili, chili mayo. Smakar god tid då. Åh! Mm, vad bra. Hade den hette eller? Ja, det hade den. Men den här, nu snackar vi. Nu snackar vi. Sveriges bästa hamburgare. Postburger, mannen! 100%. Det här var nog min favorit. Var det, va? Alltså, det är två helt olika. Se ni här. Jag älskar ju lök. Allt är bara lök. Jag älskar lök. Allting som är här, man känner det tydligt och allting smakar som fan. Det är som att alla smaker är på steroider liksom. Tror du vad jag menar? Bara de är uppe i skyarna. Fan vad kul att du tyckte om det. Ja, det är. Alltså egentligen så har de stängt nu. De har varit jävligt schyssta och öppnat upp. Bara för att vi skulle komma hit och filma och testa. Men när den här videon släpps, då har ni öppet. För ni öppnar nästa vecka, va? Har ni vägen förbi Kista, kom hit och käka. Det är en upplevelse, jag lovar. Ni har en plats 8. Ja, jag vet. Okej, okay, 7 eller 8. Jag vet inte, ja. Det står på skärmen. Men vi förtjänar betydligt bättre placering. Alltså, nej, nej. Lätt. Burger dude, hörde ni? Då har vi käkat på Moe's. Och ja, förhoppningarna, förväntningarna. Det var strax över. Bättre än det, liksom. Falangen här till dig. Ja, tack som fan. Jävligt kul att vara här och testa. Äntligen. Välkommen när du vill. Ja. Hoppas du tyckte det var gott. Det var gott. Det lät som ja, det. Ja, det är 100%. Och jag vet inte om det är en 7:e eller 8:e plats han ligger på. Jag får kolla upp det sen. Men om det nu är så tycker jag absolut att vi känner en bättre placering. Och det är vad jag säger. Nu är inte Benjamin med och bedömer det här så här lätt. Benjamin, du är mer än välkommen när du vill. Det är bara att komma. Så Benjamin får ju lita lite nu på min bedömning. Så jag ska tänka och klura lite och kika lite i listan. Hur vi har lagt de andra ställena. Så ska jag se vart Moe's hamnar i listan. Så det kommer väl nu. Efter att du har besökt Moe's Burger i Kista så har det nu blivit dags att lägga den slutgiltiga topp 10-listan. På en 10:e plats landade Stig Bergets fot. På plats 9 landade Rocking Grill. På plats 8 landade Vädde, Bonden och Burgaren. På plats 7 landade Frankies. Plats 6 landade Barrels Burgers and Beers. Plats 5 Rekas. Plats nummer 4 Moe's Burger. Plats nummer 3 Bapp. Plats nummer 2, Funky Chicken. Och sist, men absolut inte minst, Knifetown Burgers i Uppsala. Och gott folk, jag förstår att det är många som kanske ser eller hör det här som inte håller med oss. Men det man måste tänka på är ju, det här är så vi tycker och vi alla tycker olika. Och absolut att det kan skilja sig från dag till dag när man är på de här ställena. Vem det är som gör hamburgaren och så vidare. Det är mycket små detaljer här och jag bara säger att alla de här ställena är... väldigt, väldigt nära varandra. Speciellt topp 5 skulle jag säga. Det är
på minimala detaljer det skiljer sig ifrån. Vi har utgått från Burger Dudes lista. De har ju rankat alltså flera hundra hamburgerställen. Så är ni intresserade av att se hur de har rankat de här hamburgerställena, för vi har ju faktiskt lagt placeringen lite annorlunda vad de har gjort, så jag har länkat deras hemsida och deras topp 100 placering för 2024 i beskrivningen om ni vill spana in den. Vill ni se en fortsättning på det här, att vi kanske ska testa kanske topp 10 pizza eller kanske topp 20 hamburgare eller andra typer av grejer, skriv gärna en kommentar så löser vi det. Men annars får jag bara säga stort tack för att ni kollat hela vägen hit. Ni får jättegärna likea det här, prenumerera på kanalen om ni är nya, och glöm inte att kolla in BookBeat. Finns en länk i beskrivningen. Tack och hej, leve på steg. Ha det bra, hej.